Ingen tackar väl nej till ett gäng gnistrande guldtackor. I Big Time Gaming slott Bonanza har du fina möjligheter till att hitta riktigt guld. Och gräver du ordentligt kanske du aldrig behöver jobba mer i hela ditt liv. Det bästa av allt, du behöver inte ens smutsa ner dig. I Bonanza får vi ge oss in i en riktig guldgruva, bokstavligt talat. Ta på dig hjälmen, släng hackan över axeln och beredd dig på att finna både vanliga och gigantiska guldtackor. Temat i det här spelet är, som du kanske redan har gissat, guldruschen i USA på mitten av 1800-talet. I Bonanza har du möjlighet att vinna på det hela 117 647 vinstlinjer på 6 stycken djur. Något som är ganska unikt. Vi har ju sett 243 olika vinstsätt i flera spel. Men hela 117 647? Nej, det har vi nog inte sett förut. Vagnarna rullar ständigt förbi, helt fulla med ädelstenar och guldtacker. Och de här vinsterna kan alltså bli dina. Nåja, med lite tur förstås. Faktum är att det är just guldtackerna i spelet som du ska hålla extra koll på. Det är nämligen scatters i det här spelet. Och om du får fram 4 stycken som bildar ordet gold, då hamnar du i freespins-läget. Och det är ju såklart dit du vill komma eftersom det är där de riktigt stora vinsterna väntar. Förutom att det finns extremt många vinstlinjer i spelet, så finns det ytterligare en grej som gör Bonanza till en speciell slott. Det är det faktum att symbolerna kan visa sig i olika storlekar. Det innebär att ett hjul kan ha allt från 2 till 7 symboler högt. Dessutom så ser vi vagnar som ständigt kör förbi över hjul. 2, 3, 4, 5. Om en vinstkombination inträffar så sprängs symbolerna med dynamit och symbolerna ovanför ramlar ner. Wild-symbolen i det här spelet består av ett knippe dynamit. Och som kanske tidigare känt är wild-symbolerna ytterst trevlig att ha att göra med. Det ersätter nämligen alla andra symboler. Så med andra ord så ökar dina vinstchanser markant när en eller flera wilds visar sig på planen. Bonanza är väldigt färggrann och detaljrik slott som ger oss känslan av att vara riktiga guldgrävare. Till höger så snurrar ett litet vattenhjul och nere till vänster finns en liten stuga. Ljudspåret i spelet är också väldigt trevligt. Det består av ljudet från vattenhjulet och ett avslappnande klinkande på en banjo. Ordet guldrush betecknar en period då många personer får guldfeber och samtidigt beger sig till ett område för att leta efter guld. USA har upplevt många guldrusher, bland annat den som startade 1848 i Kalifornien. Då sökte sig nästan 300 000 människor till staten för att finna lycka och riktigt, riktigt mycket guld. Om du uppskattar den här recensionen får du gärna gilla den och följa vår kanal på YouTube. Du är också varmt välkommen att besöka sveacasino.se där du hittar precis allt du behöver veta om kasinon på nätet. Det var allt för oss.